Jag slant med kniven. Jag skulle skära morötter. Så jag har plåster här på det fingret nu. Så jag kan typ inte använda den här handen till någonting. Jag har haft en riktig dålig start på den här dagen. Alltså egentligen så ville jag gå på yogan idag. Och så skulle jag boka det igår, men det var fullbokat. Och det var, utöver det var det flera stycken i kö. Så jag bara, det är inte ett lant. Jag ska ge dig mat sen, ma. Så. Och jag tycker liksom om att ha något sånt på morgonen. För då är det lättare för mig att gå upp. För tisdagar är också en sån här dag. Där jag har väldigt lite motivation. På måndagar är jag ändå ganska motiverad. För då har jag liksom så här. Då är jag ändå liksom taggad. Det är ny vecka. Oj, fläktarna har stått på hela natten. Det är en av de jobbigaste sakerna. Det finns många. Men en av de jobbigaste symptomerna av min ADHD är alltså hur jag är på morgonen. Alltså jag kan inte gå upp. Och det är så jobbigt för att jag har saker, jag har så mycket jag ska göra och jag är liksom taggad på kvällen innan att jag ska göra det. Men på morgonen, alltså jag kan inte gå upp ur sängen. Alltså det är så jobbigt och liksom klockan har hunnit bli typ 10 nu. Jag skulle ha gått upp för typ 4 timmar sedan. Jag skojar, inte 4 timmar sedan. 2 timmar sedan. Det är bara så himla många timmar på dagen som liksom försvinner till ingenting. Det är väldigt jobbigt. Ja, men jag ska faktiskt till psykiatrin idag. Jag skulle egentligen dit där förra veckan. Men den tiden blev inställd. Så jag ska dit idag istället. Och eventuellt få ADHD-medicinen utskriven. Och det är ju en av de sakerna som jag hoppas att medicinen ska hjälpa med. Att få motivationen till att kunna ta tag i saker. För det är liksom det som är problemet. Att jag liksom har en så pass stor dopaminbrist. Att jag kan inte ta tag i någonting. Och det är jättejobbigt. Och det går liksom ut över allting jag gör i livet. Bland annat att kunna gå på morgonen, att ta tag i att bara gå upp ur sängen. Så det är ju en av grejerna som jag hoppas att det ska hjälpa till med. Men det är inte säkert att jag får det utskrivet idag. Alltså jag hoppas verkligen det. För jag har väntat så jävla länge nu. Men det finns en risk att jag inte får det utskrivet idag. Och då blir jag skickad till vårdcentralen igen. Och ja. Då blir det typ ännu fler månader som jag behöver vänta. Jag är inte lite frustrerad. Om man säger så. Gud vad varmt. Jag köpte ju Icas Skånerost kaffe. Aldrig mer. Alltså jag är ju väldigt kräsen med mitt kaffe. Har jag märkt. Om det inte är Suegas Skånerost. Så är det inte gott. Så nästa gång jag ska handla kaffe så ska jag unna mig 10 kronor extra för Sveriges kaffe. Alltså jag skulle vilja använda den här. Men jag tror fan den är lite väl mörk. Jag kör faktiskt Luminous CC Cream idag. Jag har faktiskt inte använt den på skitlänge. Och det är ändå en av mina favoritprodukter. Och jag har någonting skitkul att berätta. Vi har köpt biljetter till Bayside. Det är en festival här i Helsingborg. De hade inte släppt så himla många artister än. Men Veronica Maggio skulle uppträda. Och det var väl det enda som så här behövde finnas för att jag kände att jag ville gå. Och vi är några stycken som har köpt biljetter. Så vi är ett litet gäng som ska gå dit tillsammans, samma gäng som alltid. Vi har inte fått några nya vänner. Men det ska bli skitkul i alla fall. Vi köpte på båda dagarna. Och den helgen som det är i Bayside. Det var egentligen den helgen vi hade tänkt att vi skulle gifta oss. Men vi båda två kände att Bayside är lite roligare. Så vi bokade den helgen och så får vi flytta vårt bröllop till en annan helg.
Alltså vi har ju inte bokat någonting med bröllopet än eftersom vi inte kan göra det. Vi ska ju gifta oss i rådhuset som jag sagt. Och man kan inte boka förrän man har fått vigselbevis och sånt här. Och det har vi inte kunnat skicka in än. För att det är bara giltigt i 3 månader. Vi ska skicka in det i slutet på april. Och när vi får tillbaka det så kan vi boka. Så vi har ju inte så här, vi vet ju inte ens om vi... Alltså vi får liksom så här. Nej, säg man tar inte min kork, snälla. Vi vet ju att vi får ta lite vad vi får. Vad som är ledigt liksom. Men vi hade tänkt den helgen att satsa på den helgen. Om det fanns lediga tider. Men det blir det inte längre. Jag har tappat en knapp. Jag vet att jag har sparat den någonstans. Men jag vet inte var. För jag tänkte sy på den igen. Men nu är den borta. Kolla där. Det har börjat komma upp. Någonting där. Blåklint är det. Och sen så såg jag någonting där. Alltså jag måste bara så här få lov att ventilera lite. För att jag... Alltså jag vet inte om jag, alltså vad jag har för tid idag när jag ska till psykiatrin. Och det här är inte första gången det här händer. Så jag känner liksom att jag har rätt att klaga på detta. Alltså jag har inte fått någon tid. Där kan ni sitta. Alltså jag fick ju ett meddelande dagen jag skulle dit förra veckan att det hade blivit inställt. För att... Hon jag skulle till vara sjuk. Fine liksom, alla kan bli sjuka, jag bryr mig inte om det. Och den här gången så... berättade de faktiskt för mig att personen var sjuk så jag inte kom dit. Och de berättade för mig när jag väl var där. För det har hänt. Så det var jag liksom så här glad och tacksam för att de faktiskt gjorde det denna gången. Men sen har jag inte fått någon ny tid. Jag har inte fått hem något brev. Jag har inte fått någon, något meddelande på 1177. Inget sånt här. Jag har inte fått någon tid. Den enda anledningen till att jag vet... att jag eventuellt har en tid idag. Det är för att jag var inne och läste mina journaler. För att jag har ju hållit på så här med vårdcentralen. Skitsamma. Jag behöver inte dra det nu. Men jag behövde kolla mina journaler i alla fall. Och då såg jag att det stod att de hade skrivit att min tid blir avbokad. Och jag hade blivit bokad då idag. Jag bara, jaha. Det var ju kul att man fick veta det. Liksom om jag inte hade gått in och läst i min journal. Så hade jag inte vetat om det. Och sen igår fick jag ett sånt här påminnelse-sms som man alltid får när man ska någonstans typ inom Region Skåne att man har en tid. Och då fick jag sms igen med samma datum och samma tid. Så eftersom det står samma på båda ställena så antar jag ju att jag ska vara där då. Men liksom... jag blev bara lite irriterad för att... alltså man måste ju... skicka och säga till sina patienter att de har en tid. Man kan inte bara inte göra det. Och det är så enkelt för det är liksom digitalt. Så de kan skicka det på 1177 och så får jag ju det liksom direkt. Det är liksom så simpelt och enkelt så jag fattar inte varför det inte blir gjort. Man kan ju inte så här heller anta att alla kan komma tiden man får. Nu är jag ju väldigt flexibel och kan gå i princip när som helst. För att jag liksom inte har ett vanligt jobb. Men om jag hade haft det hade jag ju inte bara kunnat komma när som helst. Och jag hade liksom inte... alltså jag där finns typ så här ingen utrymme ens att ringa och boka om tiden och sånt här. Jag tycker bara det är så konstigt och jag stör mig på det varenda gång. Att det går till så här. Och som sagt, jag hade inte klagat om det här var första gången. Men det här är inte första gången det händer. Det har hänt väldigt många gånger nu. Och jag tänkte faktiskt att jag skulle ringa dit och fråga igår. Om jag faktiskt hade en tid eller inte. Eftersom jag inte har fått ett officiellt liksom kallelse eller meddelande. Men Selma! Kom! Kom! Vad jag har lärt mig under de senaste åren är att man måste göra sånt. Man måste ringa, man måste dubbelkolla, man måste hålla reda på allting själv. Man måste skriva remissvar även fast man inte kan göra det som patient. Jag är arg. Alltså jag är det. Jag glömde bort att göra det igår. Så nu tänker jag att jag bara åker dit där och är där klockan 1. Och antar att det stämmer. Det känns som att jag har så här haft världens otur. Med allt. När det kommer till det här. Ja.
För att det går aldrig bra. Nu ska det bli så gott med mat. Jag är så hungrig. Alltså jag tyckte det var för tidigt att äta lunch innan jag åkte. Och jag trodde inte det skulle ta så lång tid som det tog. Men nu egentligen ska jag få i mig lunchen. Jag har ris med halloumi stroganoff. Jag har verkligen fastnat för det. Jag tycker det är jättegott. Hela situationen känns i alla fall jättemycket bättre nu efter det här besöket. Selma, nu sitter du framför kameran. Sjuksköterskan som jag fick träffa idag, alltså jättebra. Alltså det är verkligen så här, när man väl får komma dit och får träffa liksom läkaren och sjuksköterskorna på själva psykiatrin. Alltså Selma, så är de liksom jättebra och jättehjälpsamma. Lätta att prata med och liksom ha koll och... Ja, alltså så här, det är bra och de vill hjälpa en och de bryr sig. Det är liksom bara alla steg där innan när man exempelvis behöver gå till vårdcentralen och sånt. För det är där det liksom inte är så trevligt. Och det är liksom där de dåliga läkarna oftast är. Och lite annat så här ihopplock av vårdpersonal som kanske egentligen inte borde jobba med det de gör. Ja, det kändes jättemycket bättre nu efter det här samtalet. Jag fick inte någon medicin utskrivet denna gången. Hello. Men hon sa att jag är prioriterad nu. Och liksom inom en månad så kommer jag få hjälp. Alltså det kändes bara så himla skönt att höra det. Och sen kändes det också så himla skönt att höra att det som har hänt med mig... Alltså det ska inte gå till så. Det har gjorts fel. Som hela den här grejen med min vårdcentral med remissen... De har gjort fel, så är det bara. Även fast verksamhetschefen där försökte övertala mig om att de inte har gjort någonting fel och bla bla bla, så har de gjort fel. Och det känns bara väldigt skönt att höra, för att man känner sig så jävla dum när man försöker påpeka någonting. Och liksom, jag gör det inte i syftet med att jag liksom, jag vill vara elak eller vad fan det nu skulle vara, jag vet inte. Utan jag... Vill ju påpeka det för att det liksom ska göras någon avvikelse så att det inte händer igen. Men de kunde ju inte ens ta in den här informationen om att de hade gjort fel. De bara bortförklarade, skyllde ifrån sig och sa att ingenting hade varit fel. Och jag har bytt vårdcentral nu, för det här är inte det första som liksom har gått fel. Vårdcentralen är en väldigt stor anledning till att det har tagit så himla lång tid för mig. Nu har jag fortfarande inte fått medicin utskrivet. Men... Ja, det har ju liksom gått från augusti förra året och nu är det liksom april. Och det har fortfarande inte hänt någonting. Och en stor anledning till det är vårdcentralen, för att de har glömt att ta prover. Glömt bort vissa grejer, glömt att skicka remissvar. Valt att inte skicka remissvar. Och det är ju sådana små grejer som gör att allt annat tar så himla lång tid, för att det är väldigt svårt att få tid, som alla säkert vet. Det är oftast flera månaders väntetid att den får lov att komma till någon mottagning. Och om man då ska, ja. Om jag själv inte hade bokat en tid på början av året, för att jag inte litar på någon att det ska bli rätt, så hade jag fortfarande inte blivit kallad till psykiatrin exempelvis. För att de väntar fortfarande på remissvaret. Det var skönt att få höra att det faktiskt var fel. Det är inte bara jag som är knäpp och tycker att det har gått fel till, utan det är faktiskt fel. Och det är skönt att få veta. För man börjar liksom så här. Alltså när hela tiden blir intalad annat, så börjar man ju tro på det. Jag vill inte gå in på det här särskilt djupt, för att jag vill inte dela med mig av det, men jag har inte mått så bra på senaste tiden, men nu känns det liksom som att jag kommer få hjälpen, för att det är därför jag har mått väldigt dåligt på senaste tiden, är för att det har känts som att det aldrig kommer bli bättre, för att det hela tiden skjuts upp och skjuts upp och skjuts upp. Alltså jag har så här lite småplockat på balkongen. Alltså det är fortfarande stökigt där ute. Det är fortfarande massa saker som inte ska vara där. Alltså jag vet fan vad jag ska göra av grejerna.
För just nu är det inte plats någonstans. Alltså vi har inte så jättemycket mer plats i förrådet. För att vi har så jävla mycket flyttlådor där. Och jag orkar inte organisera det. Och sen, jag vill inte ställa ner någonting av värde i vårt förråd. För att någon har försökt bryta upp dörren till vår källare. Och den är så här svår att stänga. Och folk som bor här stänger inte den efter sig. Så det står öppet alltid. Jag skulle inte förvåna mig om min cykel blir stulen. Alltså då blir jag fan arg. Men ja, den står öppet där. Och det är rätt in till våra förråd. Så liksom jag vill inte ha någonting där som gör mig ledsen om någon skulle ta det. Så det står lite skit på balkongen. Men jag har i alla fall gjort ordning lite. Man får ändå så här en liten bild över hur det kanske kan bli i framtiden. Men jag flyttade ut kattställningen och satte den här. Och det har varit populärt. Alltså jag har försökt att ta bort bajset här från fönstret. Men jag når inte. Och det går liksom inte att putsa utsidan. Man kan inte ta ner fönsterna. Man kan inte vända på dem. Alltså det går inte att putsa dem. Tyvärr, annars hade jag velat det. Så jag har fått bort det lite här, men jag når inte dit där. Och sen så när man skjuter den så kommer den ju bakom nästa. Så jag kan inte rengöra där helt enkelt. Sen så har jag lagt den mattan där lite provisoriskt. Jag tänker en större matta här sen. Jag har lagt över det vita för att se hur det ser ut om allting är vitt. För att jag vill ju väldigt gärna sy något överdrag till kuddarna här. Jag har testat att hänga upp krukan här för att se. Så jag tänker där ska jag ha i växter sen. Massa växter här så det blir mer grönt. Och sen sätta stänger den vägen där. Jag tror jag och Sebbe ska köpa det nästa månad. Hela vägen här så man kan sitta här utan att bli liksom totalt bländad av solen. Just det, jag satte rosen här och så har jag satt en pinne så här så att den typ kan klättra på det här gallret. Så att rosen går upp så. Jag tror det kan vara ganska fint. Och jag har skitat ner här med massa jord när jag planterat. Så det är inte så trevligt. Men så kan det vara. Hej hej. What's up, my G? Hello. How are you doing? Yes. Yes. Vi är på väg till Lidl. Jag har ryggsäck och en hel påse med pant. Så vi tänkte panta. Köpa lite smågrejer. Jag ska handla på torsdag också. Men då ska jag cykla och liksom, jag kan inte ha så jättemycket på cykeln. Så vi tar lite nu, lite då. Så att jag får hem alla grejerna. Titta så satt ost, en kyckling och en kanin. Alltså efter varenda gång jag är på vårt lokala Lidl så säger jag till mig själv att jag aldrig ska gå hit och handla igen. De har typ ingenting. De har knappt något sortiment. Det är så starkt. Allting är typ alltid slut. Jag bara insåg nu när vi var där och gick omkring där att bara jag kommer inte kunna veckohandla här på torsdag. För det första, allting som jag ska ha är mycket dyrare på Lidl än vad det är på Ica Maxi. För det andra, hälften finns inte. Liksom bara som till exempel som kvarg. Den enda så här stora förpackningen med kvarg de hade var så här Arlas. Och den kostar typ 49. Det är skitdyrt. Om jag köper Icas egna så kostar den max 40 kronor. I-kaffet kostar nästan 22 spänn. Liksom den här veckan på Ica Maxi hade de till och med erbjudande. Så i-kaffet kostar typ 17. I vanliga fall kostar de 19. Så jag bara, hej, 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 hej. Jag lämnar inte Ica Maxi, jag gör inte det. Men jag ska visa vad vi köpte. En läsk som jag tappade på golvet, så den kommer nog inte vara så kul att öppna. Men vi köpte i alla fall cheese balls och cheese crunches. För det var 2 för 40. Det var ett bra pris. De här går typ bara att hitta på Lidl faktiskt.
de här väldigt stora förpackningarna av majonnäs. Lite basil, en förpackning med honung, fun fact. Jag hade en jättestor glasburk med honung som typ var precis nyöppnad. Och så välte Sebbe ner den och den gick i 1000 bitar. Jätteförpackning med margarin. Jag ska baka nästa vecka. Jag köpte rågbröd och det var vad vi köpte. Så jag fick ticket av några småsaker på min lilla lista. Men som sagt, det är väldigt mycket på min lista som jag vill köpa som inte ens fanns i butiken. Så ja. Det blir inget Lidl på torsdag, utan jag kommer att cykla till Ica Maxi istället. Men det var ändå bra att vi liksom gick dit där idag och insåg detta, så att jag liksom inte kom dit där på torsdag och står i affären och bara, oh shit, jag kommer inte kunna handla någonting här. Nu är det fan dags med en sån här exfolierande fotmask inför barfota säsongen. Jag har varit så dålig på att liksom ta hand om mina fötter de senaste månaderna. Så de är typ katastrof. Så jag känner verkligen att jag behöver börja om från början. Och det är sån här som liksom, alltså huden ramlar av. Så det blir så här jätteäckligt sen. Så det är inte så nice att alltså göra det för nära inpå. Man inte ska ha skor på sig, för då ser man lös hud liksom. Så nu känns det ändå som en bra tid. Jag tar på vanliga strumpor ovanpå, för då kan man liksom lättare gå runt utan att halka runt. Sådär, så har jag på mig dem i en timme typ. Nu så ska jag bara virka resten av kvällen. Så det här blir mitt hejdå. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!